Hej, jag heter Mattias Klang. För det första, mina slides är på engelska. Det är för att jag lägger ut dem på nätet och det är mycket större spridning. Det står inte så mycket text på dem och de kommer att se till att tillgängliga efteråt. Vill ni avbryta för frågor så får ni gärna göra det. Annars är jag här nästa hela dag. Vi kan ha haft mig när som helst. Det här är fjärde gången som jag är med i den här sammanhanget, men det är så att jag går ofta runt och pratar om två saker i mitt liv egentligen. Och det ena är sociala medier och hur sociala medier förändrar och så där håller jag på med forskningsprojekt och läsande och hur nya läsplattor och förändrar våra liv. Men den andra delen i mitt liv är ännu tråkigare, och det är den jag ska prata om idag. Det är så upphovsrätt och upphovsrättslicenser. Och det är de här texterna som egentligen ingen vill läsa, även de som ska läsa dem. Det är de här texterna som alla klickar på som är så här, I agree. Och det finns massor med roliga exempel, eller tråkiga exempel. Min favoritexempel brukar vara på hur folk verkligen inte läser de här texterna. Det var ett spelföretag som bara på skoj la in en text i en licens att man gav bort sin förstfödda son. Och det var 10 000 människor som gick med på det här. Och klart, för juristen var jätteglad. Och gud, vad ska jag göra nu då? Och så här, och ska man stämma då att de inte följer sina avtal? Alltså. Jag gör det här för att jag tycker det är fruktansvärt kul. Det är så tråkigt. Det är faktiskt bland det roligaste jag vet. Och det är klart, när man håller på att jag har doktorerat, inte innan exakt det här, men ungefär den här åldern, så blir det så att man blir väldigt mycket fackidiot. Så ibland så pratar jag för snabbt, och då brukar Lennart säga till att jag har gjort fel. Det är bara Lennart. Och ibland så är jag otydlig, brukar Lennart säga att jag har fel. Annars så, ja, kör jag på och hoppas att ni förstår. Ja, kul. Det är det här med upphovsrätt. Jag börjar min akademiska... Jag har inte börjat som litteraturvetare, men det var så länge sedan så det är inte. Sen började jag med juridik. Och genom juridiken var det jätteenkelt, jättekul. Lagen är alltihopa och så var det jätteskönt. Det är en lagbok och du läser i lagboken så är allting löst. Det är nästan lite religiöst över det hela. Men när man går ut i verket så inser man att det är inte så enkelt. Lagboken är inte så praktisk, alltså alla gånger. För det är olika saker som styr med det här. Och upphovsrätt handlar egentligen då om fixeringen. Och det här står i lagen naturligtvis, men man får inte det fulla in vad det här betyder. Alltså fixering är skillnaden att ha en skyddad idé, den är helt oskyddad, det kan inte göra mer. Men det kan bli skyddad och blir skyddad när du fixerar det på något sätt. Traditionellt sett på papper, eller det kan även vara ett konstverk, eller en sten, eller en staty, eller varför inte någonting digitalt. Problemet är att fixering som låter så enkelt, det är ju en blandning av olika saker. Det handlar om dels en del enkel teknologi. Blyerts penna papper. Det är teknologi. Men det handlar även om sociala normer kring detta. För det finns olika former av fixering som inte är skyddade. Så det är helt självklart för oss att en dikt som du skriver ner på en post-it-lapp, kort haiku-dikt på en post-it-lapp, den är skyddad. Den har du total äganderätt fram till du dör 70 år senare. Det är fullkomligt. Men du har det. Men däremot, en magiker som har gör en konst, ett trick, han har inte skyddat. En hårfrisör, högst påtaglig fixering. Du kommer in med en skepnad, hon eller han gör en ny skepnad, inte skyddad. Varför inte då? Och när jag säger de här sakerna brukar folk säga, men vad konstigt, varför pratar hår? Men det är bara för att jag har valt vissa saker är fixerade och vissa inte. Det är alltså de sociala normerna som finns runt det här. Så det är inte nödvändigtvis bara teknologi och lag. Det finns normer, det finns saker som inte är skyddade. Kockar. Helt oskyddade. Massa olika människor. Stå upp komiker. Helt oskyddade. Vad som händer när vi inte har oskyddade områden, bara för att vara kuriosa, det är att vi oftast bygger upp andra sociala normer. Och det finns underbara forskningsartiklar som har skrivits om folk som har studerat just ståuppkomiker, clowner och hårfrisörer. Vilket underbar studieobjekt. Och vad man har sett är att om du skär någon annans hårstil, någon annans recept, någon annans sätt att laga maten på och inte erkänner att du har tagit från någon annans, då blir du lite utfrusen. Du kan inte vara en av de bästa om du skär från andra. Och clowner har det också. Clowner har ett socialt tryck på varandra. Det är såhär evil clowns i det. Men okej, det är såhär separat. Det här börjar med att fixering av teknologin och sociala normer, det börjar någonstans. Och det började för 300 år sedan. Det var en
ett problem i England. Dels var problemet att det skapades för lite material. Det var att det fanns en tid där man tänkte att vi måste skapa mer material. Idag är det svaret tvärtom. Men då var det så här, hur ska vi skapa mer material? Ja, då såg man över alltså själva tillverkningsprocessen. Så man, det finns elaka förläggare som sker material från duktiga små författare och skapare. Det måste vi göra något åt. Så vi började gynna då upphovsmannen, författaren. Och hans naturligtvis, hans teknologi för 300 år sedan, det var penna. Det var det vi hade. Varför det här? Varför håller jag på att tjata om pennor? Jo, för när vi har fått ner idén att upphovsrätten i grund och botten papper, penna, så är den vi håller på hela tiden. Så fort teknologin utvecklas håller vi fortfarande på att lägga på den här grundläggande tanken på den nya teknologin. Och det här blir udda varenda gång vi gör det, men det blir ännu roligare när vi har totalt förändrat vår teknologiska bas. Som vi har idag. Pennan är ointressant. Det är naturligtvis det här som har hänt. Och jag kan gå i extas över sådana här små saker som digitalisering. Och det kan, ni känner kanske igen det här, men alltså, när jag pratar med mina studenter om digitalisering så blir det så här. Det är inte fett digitalisering. Det har alltid haft. Det har alltid funnits. Och så säger man internet, tänk man, och så försöker man gå in i någon form av förklaring hur datorer pratar med varandra. Och det bara, ointressant. Och så går man in på webben. Och så här, tänk, har du inte tänkt hur fattar? Helt ointressant. Ingen av det här är spännande, för de har alltid haft det. Och sen för att försöka vara ännu mer komplicerad för att ha fasta kostnader för uppkoppling. Minns ni den här tiden, precis innan det blev fasta uppkoppling 2000? När man var tvungen att vara stressad, hur länge var du uppkopplad? Ja, precis! Ungdomar idag fattar ingenting. Och det är samma sak, man kan göra när man använder mobiltelefoner också. Samma sak, det blir fast kostnad för surf, så börjar vi surfa. När det är fast uppkopplingskostnad på hemmamodemen, då var det helt då i telefonkatalogen. Den exakta tidpunkten den dog, sen har den kvar. Telefonkatalogen i Stockholm, Göteborg, Malmö dog förra året. Men det visar naturligtvis att det inte var telefonkatalogen, det var inte listat telefonnummer, det var något helt annat egentligen. Den dog när vi hade fast uppkoppling till fast pris. Lagringskostnader är jättesnära område. Ni förstår hur sjuka jag är. Vad som är spännande med lagringskostnader, det är ett tecken på vad vi håller på att göra med vår teknologi. Jag har precis beställt, eller förra veckan beställt, en 3 terabyte och disk 3 terabyte. Och det kostar 1000 kronor. För att det ska kosta 1000 kronor, jag kan inte ekonomi, det var länge sedan jag gjorde det, men det är den här marknaden med efterfrågan och utbud och som möts och där. Och anledningen varför det kan vara 1000 kronor är för det är många människor som vill ha det här. Då sänker ju tillverkningskostnaden, man ska skicka till Kina små barn som har fabriker som är olyckliga. Och så kommer den här till 1000 kronor. Men för att det ska vara 1000 kronor för 3 terabyte så måste man säga, men varför finns det en sån marknad för 3 terabyte? Ja, det här håller vi bakom på plattan. Jo, varför det är så? Det är för att vi håller på med fildelning. Ja, det finns ju naturligtvis att Lennart håller på med film och fotografering och jag har något tal på det. 3 terabyte. Det är inte lagligt. Så vi har den här dubbelheten. Vi ger infrastrukturen vi gärna beundrar. Ta en iPad, ta en laptop. Ta en laptop med 400 megabyte eller gigabyte hårddisk. Det är klart att vi måste ha det. Och ska du fylla det med någonting? Textdokument eller? Så vi har en intressant idé. Infrastrukturen leder oss omkring. Och sociala medier blir ännu roligare. Vi kommer till dem senare. Vad jag vill komma till är att när fixeringen på teknologin, den leder till ett visst sätt att tänka på. Vi beter oss på det. Det enklaste är, eftersom vi är något äldre i det här rummet med mina studenter, så bara, kommer du ihåg före den här mobiltelefonen? Way back when. När man ska bestämma träff med dem. Det var där då. Den korsningen, den tiden. Och så stod man. Och så var det hela det sociala trycket var. Räcker det om man väntar 15 minuter? 16 minuter, då drar jag. Eller ja. Och så har man vissa kompisar som aldrig kommer tid. Örjan, aldrig. Kommer aldrig tid. Så 20 minuter var minsta väntetid för honom. Så jag dök inte heller upp i tid. Social organisation kring en viss teknologi. Idag, Örjan och jag träffas naturligtvis. Vi ska äta lunch på tisdag. Jag vet precis vad kommer hända. Jag kommer bara sluta jobba någonstans ungefär på lunch, så kommer jag åka ner till stan. Och så kommer han ringa och säga, jag är försenad. Och så kommer vi träffas någonstans. Vi organiserar vår liv kring teknologi. När jag var 16 så tåglöfte jag över till Europa. 3 veckor utan föräldrakontakt.
Mina föräldrar var väldigt logiska och sa, har vi inte hört någonting så är allting bra. Tre veckor, har vi inte hört någonting så är allting bra. Idag, mobiltelefoner överallt, 20 minuter försenad, föräldrar hysteriska. Har världen förändrats? Vi har fått en ny infrastruktur, vi organiserar oss i den infrastrukturen och det leder till nya behov och begär. Jättespännande fråga. Problemet är att inte bara teknologin gör att vi organiseras på olika sätt, utan det finns andra aktörer som ger oss tillåter oss att köpa för dyra pengar. Och de har ju också ett inflytande på våra liv. Men jag brukar visa sådana här bilder, det här är min favoritbänk, det här är en parkbänk i Tokyo. Det är min favoritparkbänk överhuvudtaget. För det är nämligen inte en parkbänk, det här är ett sätt att kringgå den demokratiska processen. Det här är demokratins död, symboliserad av parkbänk. Är någon som ser ett dilemma här? Yes, någon sa det. Där, jättefint. Det går inte att sova på. Det här är en form av utemöbel som heter, som tillhör en grupp utemöbel som kallas anti-bubble technology. Anti-homeless technology. Och det snygga är att det behandlar alla människor jämlikt. Alla människor har lika värde, alla människor får sova på den här parkbänken. Men de som inte behöver sova på den har inte upplevt ingen brist, de som behöver sova på den kan inte vara där. Hade man behövt andra teknologi eller juridiken så hade man satt upp en skylt så att här får inga hemlösa vara. Hemlösa skjuts eller forslas bort eller vad som helst. Men då hade någon kommit och sagt, men hur var det med jämlikheten? Så då gör man så här, jättesnyggt. Vill ni se det här i Göteborg så finns det fontänen bakom Korsetidningsbiblioteket. Som numera är fylld med jord och har blommor i. För vi tycker om blommor. Nej, det finns massor av plats för blommor. För skateboardkillar var där. Och Esperantoplatsen, gud. Man försöker få bort skateboardkillarna runt Esperantoplatsen på grund av deras höga ljudnivå. Ja, det är en inside fråga. Ja. Så man ser det här överallt, hur man då bestämmer hur staden ska se ut och så försöker man forma staden. Och det är ganska viktigt, om du har kontroll över tekniska infrastrukturer så kan du bestämma hur det ser ut. Och de som har kontroll över den här tekniska infrastrukturen kan bestämma hur jag kommunicerar. Vad jag kan se på, vad jag kan skicka, vad jag inte kan se på, vad jag inte kan skicka. Och det är inte så att jag upplever som jag är censurerad eller kontrollerad. Det är bara att det funkar inte. Det här kan man säga som en led i en form av argumentation som finns sedan länge. Och inom språkteknologi så kallas det för Sapphire Whorf Hypothesis. Som låter som det skulle komma från Star Trek, men inte gör det. Och det bygger på, inte på hans arbete, men han var inne på det här. Vem är han? Det är lite interaktivt idag, jag vet inte. Orwell, precis. Eric Arthur Miller, George Orwell. En hyfsat bra författare med många spännande idéer. Men han skrev bland annat Animal Farm, men också 1984. I 1984 så lanserade han begreppet storebrorsledare. Vi ska inte prata om det. I 1984 så pratade han om Newspeak, det nya språket. Det nya språket gick inte ut på att man skulle hjälpa folk att kommunicera. Det gick ut på att man skulle ta bort folks handlingsförmåga genom att ta bort ord från vokabulären. Och så småningom så ska man kunna plocka bort så många ord att folk inte skulle kunna kommunicera vissa grundläggande tankar som kunde vara farliga för samhället. I boken ser jag exemplet att i nästa upplaga av Newspeak, den nionde upplagan, så skulle ordet freedom och free inte längre ha någonting med någon form av personlig egenskap att göra. Någon här upplevelse av att jag är förtryckt, utan det skulle kunna vara en saknad av. Och i boken ges exempel, this dog is free from lies. Den har lös. Jättespännande tankar. Det här är språket, det är feminism, det är många som argumenterar att det inte funkar. Det är många som argumenterar som funkar. Vi kan se det i svenska språket också. I svenska språket så har vi en fantastisk med engelsmän som stolta över sin veder och de har så roligt veder. Men vi är bland de få länderna i världen som har ett ord för det regnar inte just nu. Normaltillståndet är att det ska regna just nu, men på något av någon otgrundlärning så regnar det inte upp på oss veder. Kan vara mer depressiva så. Ja, tillbaka till på exempel då. För 300 år sedan så kom då Queen Anne, det var jättehållt. Så hon såg den här bristen med förläggarna som tog böckerna. Och det kom till trycket sig upp till många böcker så vi skulle uppmuntra författare. Men det var inte alla författare. Vi skulle uppföra det här innovationsinriktat forskningsmedel. Kan man säga så. Det som idag håller på med hela tiden.
hur kan jag få innovation? Och då så här, alltså det här med att böckerna försvann eller stals av andra, och det skadar naturligtvis upphovsmannen och deras familj. Det är lite skönt att se det här, to the ruin of them and their families, som inte är intresserade. Jurister är alltid kul. Tänk på barna. Det är alltid kul att se det. Men längst till då. For preventing therefore such practices for the future and for the encouragement of learned men to compose and write useful books. Här är grunden. Om en lärd man skrev en lärd bok skulle den skyddas över en kort tidperiod. Men vad man gör med det här, man magiskt och helt underbart skapar en rättighet som inte fanns. Det finns ingen registrering, det var ingenting som tillstånd, det var inga pengar, det var ingen licens. Du skrev, du fick en ensamhet. Vi skapar en fantastisk sak mitt uppe i ögonen. Och det är så det funkar fortfarande idag. Vi sätter dig ner, ni klottrar någonting på papperslapp, håller upp det och visar för kompisen. Wow, du har skydd i 70 år efter döden. Alltså, även om du dör samma dag som du klottrar ner den här grejen, så är det 70 år till. Det är fantastiskt. Tänk dig alltså att du skapar någonting bara såhär. Men det är klart, när man gjorde det här så ska du inte klottra hela överhuvudtaget. Det handlar om lärda böcker. De skulle hjälpa samhället. Det här var ju så jävla så kul. Man kan ju se jurister och man kan se upphovsmän och säga att det här måste vi kunna fylla på fler ställen. Och det är klart det är det vi ser, att det här expanderar. Att det inte bara text och böcker, inte bara lärda böcker, utan allting. Och när ny teknik kommer in så lägger vi in det på andra saker. Och ett exempel på det här som kom i slutet på 1800-talet, det är ju naturligtvis Oscar Wilde. Och alla exempel med Oscar Wilde blir så mycket bättre bara för han är. Men det här handlar egentligen inte om Oscar Wilde, det handlar om fotografen Napoleon Sarny. Napoleon Sarny hade som affärsidé, han bjöd in dåtidens kändisar till hans studio. Och så skapade han en så här liten exotisk miljö. Och så tog han lite olika bilder på dem. Och de bästa bilderna, de tryckte han upp i små samlarkort. Och de här korten kan vi fortfarande köpa idag, som vykort. Men det var Napoleon Sarny grundläggande. Han betalade Oscar Wilde för att komma dit, och så tog han en seriebild. En av Napoleons konkurrenter bestämde sig för att det var ju jättebra. Men istället för att betala, så tar vi bara en av Napoleons bilder och så kopierar vi upp det. Upphovsrätt, lärda män, lärda böcker. Fotografi. Nej, okej. Okay. Så de gjorde det. De tog och kopierade upp bilden och började sälja. Napoleon, som var ett namn som hade lagt ut, vilket coolt namn. Napoleon, så han blev jätteledsen naturligtvis. Han hade lagt ut pengar, han hade investerat i det här. Så han gick domstol. Han hittade jurister och började säga att vi måste gå bortom den här texten. Och han kom till högsta domstolen i USA. Som då pekar på den här bilden och sa, det är inte en återgivande av världen. En fotografi är inte att kopiera världen. Fotografi kan vara en kopia, men det kan också vara något annat. Och här ligger grunden till ett av problemen som vi har i den museala världen, när vi digitaliserar det som vi redan har. Är det en ny sak, eller är det en kopia? Så det är 1884, så har vi den här diskussionen. Och så säger högsta domstolen, det här är faktiskt inte en kopia av något som redan finns. Naturligtvis så är det en kopia av verkligheten, men det är en fixering av verkligheten. Lika mycket som text är en fixering av någons idé. Och man jämför det här som om det vore text. Och bara en jurist kan skapa en sån underbar liknelse. Den här fotografin är som om den vore text. Det är ingen normal människa som skulle behöva göra en sån mental skutt. Och det är det man gör. Och sen så han sa, den här bilden är entirely from his own mental conception to which he gave visible form. Så han skapade en bild, han skapade a useful, new, harmonious character and graceful picture. Oj, kan man naturligtvis som jurist måste man gå in i bilden. Hur viktigt var att det var graceful? Det är en annan diskussion, det behövs aldrig. Vad vi ser då är att rättigheterna för det här klassiska tidiga textboken expanderar så fort vi får in ny teknologi. Det här gör vi hela tiden. Problemet vad som händer är att när vi gör det här tillräckligt länge så kommer grunden för det som vi har, alltså anledningen till att vi har upphovsrätt, kan totalt förfelas. Och det är en av mina argument idag, att jag tycker att det vi har handlat idag är att vi ser hur upphovsrättslagstiftningen kanske arbetar emot själva grunden till upphovsrättslagstiftningen. Och sen kan man naturligtvis fullföra vad ska jag göra det här. 1884, början på 1900-talet, har vi då det sociala århundraden. Och det här är user-generated content. Det här är något vi pratar om de här sista 10 åren. Men egentligen så handlar det början, rötterna av det här var det mycket, mycket tidigare.
För vad som hände var att de större delen av produktionsspelarna blev billiga, enkla, personliga. Och det jag pratar naturligtvis om, det är sådana här saker. Kodak, Brownie kamera. Fantastiskt liten sak. Man kan helt plötsligt bära med sig en kamera med sig på stan. Man kan ta bilder på folk utan att de ska behöva stå stilla i 75 minuter. Det var liksom såhär. Och det här blev en bekymmer, det här blev en social bekymmer. Hur ska vi hantera det här? Och samma diskussion som vi såg som kom när folk skaffade när folk hoppar in en kamera i en mobiltelefon. Samma diskussion sker för 100 år sedan. Och det fanns ett begrepp för de här hemska människorna som tog bilder på allt och allt och alla. Det var Kodakers. Och det var ett stort socialt problem att diskutera. What are we going to do with the Kodakers? Hur ska vi lösa det här problemet att folk tar bilder utan att be om lov? Och vem har rätt till sin egen avbild? Och hur ska man göra? Jätteintressanta frågor. Här, runt den här perioden så kommer diskussionen kring rätten till privatliv. Den första stora riktiga artikeln kom 1890, två jurister skrev The Right to Privacy. Och de jämförde hemlivets helg, privatlivets helg, som ungefär vore ett område, ett markterritorium. Den var jag hade rättigheten. Men det här har vi inte accepterat. Fortfarande, 110 år senare, så har vi fortfarande diskussion. Får jag ta bilder på er? Får jag ta fram min kamera? Får jag göra så? Får jag ta fram kameran och ta en bild på er? Får jag använda den bilden hur som helst? Vad innebär det? Vem äger rättigheter? Och vi har olika lösningar på det här. Min favoritlösning, Italien. Här är tydligen inte, alltså är det tydligen förbjudet att återanvända bilder av katolska byggnader, säger kyrkan, utan att det är påfrågat. God. Eller besatt. Vi, men i Sverige där man tycker att fotograferna har rätt att ta bilder på det som vad som helst. Man får inte använda bilder i reklam. Men om man och porträttbilder har vi sammantag, annars får vi bara köra. Gå ut på stan och ta bilder på folk. Senast den riktigt stora diskussionen kom, av detta som kom, det var i Malmö. Det var en kvinna som tyckte att grannen mitt emot det är så konstigt. Han stod med en videokamera i fönstret hela tiden. Konstigt. Så hon kallade in polisen och sa, den där slimeball där borta, filmar. Ja, polisen gick och knackade på och sa, Fredda, vi har fått en klagomål. Ja, visst, kom in nu. Kom och se min samling. Tydligen så hade han en hel samling med olika bilder, alltså filmsnuttar på hans grannar som älskade, bråkade, åt mat, städade, you name it. Allt vad ni kan tänka sig. Och polisen var så här, det här är ju fruktansvärt. Och de tog och så gick de till Åkland, det här är fruktansvärt Åkland, så det är fruktansvärt så kan jag lagboken. Nej. Ja, helt lagligt. Så i Sverige har vi en helt annan inställning. Med andra länder som vi inte. Men det är så här, hur vi tolkar vår användning av teknologi är väldigt viktigt. Och vi har nya diskussioner om det igen. Och naturligtvis, vad gör vi med dagens människor som alla rör med en telefon? Får man ta bilder från andra personer? Vad händer om folk taggar mig på bild? Jättespännande, jag kommer alltid göra det. Det som händer är att vi har fått den här produktionen, men själva kopieringen och spridandet ligger fortfarande i någon form av på. Det kostar pengar att sprida saker. Det kostar pengar att kopiera saker. Det blir billigare och billigare. Och någonstans på 50-talet så har tekniken utvecklats så pass mycket som säger det här med upphovsrättslagstiftningen, den svenska upphovsrättslagstiftningen, det funkar egentligen inte. Vi måste göra om. Så vi gör som våra jurister på 50-talet gör. Vi samlar in en grupp visa män, oftast män. Och vi samlar in visa män från hela Skandinavien. Vi har en gemensam inställning, förhållningssätt till upphovsrättsindustrin. Och till upphovsrätt, vi pratade om upphovsrättsindustrin och till andra upphovsrätten. Och efter mycket diskussioner så kom vi fram till lag om upphovsrätt till litterära och konstnärliga verk. 1960. Det här är alltså män, företrädesvis väldigt vanliga till. Företrädesvis män på 50-talet som du ska. De var kanske 50 år gamla också. Det vill säga att de har redan lämnat sina mest tekniska framgångsrika dagar bakom sig. Och det de såg fram som den moderna, fläcka, trendiga teknologin, det var radio och tv. De såg en värld där monopolet över spridandet och kopierandet var fortfarande i händerna av få aktörer eller till statliga aktörer. Då blir lagstiftningen därefter. För att slippa visa så här på paragraf 1 och paragraf 14 så blir det så här. De delar upp världen i två delar. De vill ha problemet i två delar. Det här upphovsrätt, ni vill, den gula fläcken där.
Och så delar de så att det finns olika delar, beståndsdelar av det här. Vi har den ideella rätten och den ekonomiska rätten. Den ekonomiska rätten är högst upp där. Det är det som det hela handlar om. Det handlar om pengar, det handlar om hur, det handlar om Pirate Bay, det handlar om vad gör vi med ensamhet? Och hur ska vi se till att människor som skapar får betalt för sitt verk? Jo, man bestämmer sig att det finns en total rättighet för en individ att få framställa flera exemplar och att och även sprida sitt verk, tillgängliggöra sitt verk. Vi går inte in på alla dem, för det är en massa roliga tekniska grejer men vi kan på över. I princip så är exemplarframställning och tillgängliggörande. Under det så har vi den ideella rätten. Och den ideella rätten har på lite stryk faktiskt på senare tid, men där på 50-talet så hade man i sig det, man har rätt att alltid bli namngiven till sitt verk. Och den skapar problem idag. Vi måste namnge. Och inte bara att vi måste namnge. Jag kan inte släppa mina verk och säga att ni behöver inte namnge mig. Jag kan säga det, men ni kan inte lita på det. Det är det som är problematiskt. Sen har vi så här två som är jättesöta. Vi har, och det här är 1960, det är därför vi är lite söt så här. En annan tids, en annan epok. Skydd för kränkande ändring av verk. Och skydd för kränkande användning av verk. Och det är klart. På 60-talet så kanske man tyckte det här var viktigt. På 60-talet kan man kunna peka på något sätt att det där är kränkande och det här är inte kränkande. Men vi har ju gått vidare. Samhället har blivit mindre homogen. Vi har blivit mer uppladdade, vi gör fler saker och framförallt så har vi fått fler verktyg att göra saker. Jag kan nu ta en bild på Lennart och skapa den som jag vill. Och så kan Lennart ha den bilden och ändra den en gång till. Och så kan Johanna ta den bilden och ändra den en tredje gång. När kan vi prata om kränkning? Dessutom kan jag bara säga att det diskuteras om språket och begreppet kränkning i svenska håller på att förlora all betydelse. Idag, för en dålig latte, så är det kränkta. Det är en form av idé att vi har förbrukat det här ordet. Och det ser man i domstolen också, sägs att det här är ordet känns att prata kränkning. Vi har haft några rättsfall som egentligen har handlat om något annat som vi har använt av kränkning. Så vi har haft en exempel där regissörer har släppt till fyra. De bröt upp filmen för att visa nyheter, för att slå upp nyheterna som sedan blev klar. Och det menar på en kränkande ändring av verket. Och jag hade gått ner på det här helt och hållet om inte det var så att när de fick pengar så fortsatte regissörerna sälja sina verk till TV4. Så att jag är kränkt, men bara för att jag får pengar så jag är inte kränkt längre. För mig är inte kränkning något. Alltså kränkning kan, ja, ni förstår, jag behöver inte ringa. Det är så här. men vi har den där i lagstiftningstexten, vi har den här i lagstiftningen. Det kommer inte användas så mycket. Det här är det som vi har präntat in. Och vi har gått tillbaka och sagt så här var det från början. 300 år sedan var det här de tänkte. Och så applicerar vi på det idag. Och vi ser väldigt många roliga och konstiga saker om upphovsrätt till människor. Men i grund och botten så handlar det om våra idéer av en analog verklighet. Och det här funkar bäst i en analog värld. Det fungerar bäst i en analog värld där vi inte har tillgång till produktionsmedel. Det blir sämre däremot när vi kommer vidare. Jag ska bara peka på några saker. Vad är det som upphovsrätten skyddar? Det den skyddar i princip är allt. Jag brukar lista här, långa listor. Det som inte är varumärke, det som inte är patent. Det skyddas ganska mycket av upphovsrätten. Det finns mönster och det finns andra saker också. Och det finns saker som inte faller in under upphovsrätten. Lagtext. Faller inte in under upphovsrätten. Till exempel. Hårfrisörsproduktion inte in under upphovsrätten. Varför då? Men i princip allting skapas. Och det skapas och det blir skyddat den stund vi faktiskt fixerar och börjar sprida. Och det är intressant. Vad händer när ni då har fått det material, eller material har hamnat på arkiven? Hur ska vi se, är det här skyddat material? Och vi kan ha långa diskussioner om det är skyddat och det är inte skyddat. Men egentligen kan man bara säga att yes, det är skyddat. För att obsolet det är. Sen finns det en fantastisk del som handlar om verkshöjd. Och det här är något som man pekar på väldigt mycket i en juristutbildning. Det är kanske det mest, om jag minns rätt, minst när jag läste juridik i Göteborg. Det var upphovsrätt och verkshöjd. För det var så spännande, det var så rent. Det finns saker som inte var värda att skyddas och som är grundläggande i det som försvann här. Yes, vad bra! Och det, är så här, det hör hemma det här med modern konst till exempel. Att det där kunde min treåring ha litat. Ja, men det gjorde han inte. Eller hon inte.
och det här gjorde liksom en vuxen människa med det, och då, det här blir vackert, och min treåring blir bara nej. Så vad är det som skyddas, vad är det som inte skyddas? Och vi har långa diskussioner, Problemet är att i grund och botten så spelar det ingen roll. För så fort vi kommer fram till att en verk finns, så finns det ingen mening att diskutera om den faktiskt är av verkshöjd eller inte. Man kan förenkla ännu mer. Så om jag hävdar att någonting har verkshöjd, om jag hävdar att jag har rätt till att få ersättning, så har jag rätt att få ersättning. Domstolen kan inte argumentera. Men det är klart att vi ibland rör en diskussion om verkshöjd. Men det räcker med, det är väldigt svårt att bevisa att den inte har verkshöjd. Dessutom så tycker domstolen inte om att gå in och diskutera verkshöjd, för det skulle innebära att de går in och diskuterar vad det är konst. Och det vill inte domstolen göra, för de får på pälsen där ännu en gång. Dan Wolgers, stal en bänk under utställning, åkte fast, hamnade i domstol, fick böteslapp. Böteslappen var en så här typisk standardformulär, kom i en fönsterkuvert, han ramade in den och sålde den som konst. Alltså, det kan inte vara verkshöjd. Andy Warhol, Brio-lådor, burka. Alltså, det är med här. Min favorit här. Den här bilden är en akryl av Coco, den heter Bird Red Slice, den är från 1984. Så jag hittade den på nätet, så står det en stor skylt så här, copyright. Problemet är att Coco är en gorilla. En låglandsgorilla i och för sig. Men en låglandsgorilla som då har lärt sig teckenspråk, så kan då måla det här och kan då förklara att det här föreställer Bird Red Slice. Det betyder, alltså det här är inte bara någonting som ett barn har tecknat och inte har berättat, det här är någonting som ett barn har tecknat och förklarat att det här är vad det är. Det är nästan såhär, gorillan har haft en konstnärlig mening med den här bilden. Men gorillor kan inte ha upphovsrätt, för gorillor är inte gorillor, men gorillor är gorillor. Men det står inte upphovsrätt, för att gorillor har inte upphovsrätt. Det är bara en underförstått sak som vi bara ska veta om. Att djur har inte upphovsrätt i verk. Men om du äger en hund och hunden målar, så har du på något sätt rätt att få det här. Och här vill vi gå in i en lång meningslös diskussion om hur kan du får upphovsrätt till ett verk som du aldrig har målat, men det har funnits en intelligent varelse som har målat och kommunicerat. Har du bara skämt den? Stulit den? En gorilla livägen. Jättespännande, men inte här idag. Men vad det handlar om är att så fort någon hävdar att det är upphovsrätt, så blir det upphovsrätt. Det är ingen mening att gå in och diskutera att skälen är, om du har bestämd av den zon som äger Coco, så kan inte jag gå in och argumentera att jo, men det är en gorilla. Det är ingen verkshöjd. Jag kan försöka. Det är domstolen som kan säga, forget about it. Sen har vi också en skillnad mellan vad det är faktiskt som vi håller på med. Och det här är the idea expression dichotomy. Alltså skillnad mellan att skydda själva idén och uttrycket. Idé och uttryck, två olika saker. Det där är ett uttryck över en idé. Det är en idé som getts form. Det blir kalanken. Kalle Anka har format våra liv, våra idéspråk, våra tankespråk totalt. Vi är förvirrade av Kalle Anka. Alla olika, men Kalle Anka och Tintin är mycket för mig. Men skitsamt. När då Charlie Christensen tänker på sitt liv och börjar teckna och säga, jag har formats av de klassiska tecknarna från Kalle Anka. Framförallt Barks, en av de tidigare. Och han tänkte sig, men om jag har format så har jag blivit det jag har blivit. Alltså någon i USA har uttryckt någonting och jag har utvecklats som människa och jag lever i Stockholm och jag lever, och så blir jag det här. Och han blir uttryckt med det, så han börjar rita Arne Anka. Och Arne Anka är, ja, vad Kalle Anka hade blivit om han hade vuxit upp på Stockholm södra? Ja, if you believe that, det är en. Men när Disney får reda på detta så kontaktas förlaget, alltså Christensens förlag, genom ombud. Och säger, ta tillbaka allt ni har tryckt upp. Det ska ändras upp, bindas eller slängas bort, vad som helst. Och ni ska straffas därför inte för. Vad Disney argumenterar för är att deras uttryck är så stark som ska även omfatta det här uttrycket. Och Disney är jätteduktig på det här. Disney har till och med tvingat dagis att gå och måla över när de har målat Kalle Anka på väggar på dagis. Så det är inte så att Disney är liksom oskyldig. Min absolut favorit, nej, jag ska inte bli någon anställning. Okay. Men vad som händer, som tur är, så bestämmer sig Disney för att det inte är värt att kämpa för det här. Det är inte så att Christensen vinner på grund av att han har någon högre moralisk rätt. Lagstiftningen är komplex. Det är klart att Christensen har rätt att måla det här.
Men han måste ha ekonomiska möjligheter att slåss emot. Som Disney kommer in med sina advokater, och de är duktiga, och de är dyra, och har beredda att slåss, så kommer en företag som Kristensons förlag hade gått under. Det är ingen snack om saker. Så det handlar om att ha rätt och handlar om att få rätt. Det är två olika saker. Datorer. Lite om datorer måste jag också ha. Väldigt kort. Datorer börjar någonstans här. Jag ber om ursäkt för de som har liksom datorhistorik i bakgrunden. Jag väljer där jag börjar och där jag gör mina nedslag. Det här är the computing section of the computing division på en större företag. Och där ser du, det här är computers. Det är alltså kvinnor som jobbar. Det finns en man som sitter i mitten av den här och så har han tredje upp. Här. Jag tror han har inte lagar räknemaskin. Han kanske står och jobbar, men det vet inte. Men därför är män också bakom och ställer gärna övervakande. Och det här leder naturligtvis till stora frågor till genusvård och datorer och varför kvinnor programmerar mindre än män och varför Wikipedia har fler män än kvinnor. Och det får den att svara på det. Det här är naturligtvis, ja, när jag visar det här för mina studenter så säger jag, har det här med mina iPad att göra? Och det är svårt att visa. Så hoppar vi vidare så att det här är min favoritdator. Det här är en Hollerits hålkortsmaskin. Det här är första gången man ska tillämpa en datorlösning på ett faktiskt problem som måste göras akut. Amerikanska folkbokföringen genomfördes var tionde år, måste genomföras var tionde år. Och det tog 8 år att genomföra 1880 års folkbokföring i USA tog 8 år att genomföra. Och man insåg att 1890 års folkbokföring kommer att ta ännu längre tid. Då skaffar man då, man kallar inte folk med en bra idé och så kommer man fram till att det här var en lysande lösning. Hålkortsmaskinen kunde räkna mycket snabbare, allt kan genomföras. Allt är jättesmidigt snabbt. Varför har Hollerith hålkortsmaskin sagt? Jo, för Hollerith grundade IBM. IBM blev företag som dominerade hur vi ser datorer och hur vi uppfattar datorer under hela början av förra sig. Fram till 60-70-talet nästan. Naturligtvis kommer andra saker, webben som lanseras, webben är ju spännande och jag kan gå in i extas och prata om hyperlänkar, jag ska inte göra det utan hyperlänkar där. Men det som är snyggt med webben och snyggt med hyperlänkar, det är ju faktiskt två saker. Dels så var det inte speciellt att det var en sån innovativ uppfinning. Det snygga var att det var en gratis och öppen protokoll. Gör så här, varsågod. Och då spred det sig i hela världen. Det spred sig mycket, mycket snabbare än de förväntar sig. Och på några få år så blev World Wide Web en fantastisk resurs för alla. Och det finns så att idag så är det bekymmer. För idag så har vi organisationer, vi har Facebook, vi har iTunes, vi har Amazon, som samlar Google, som samlar vår data och inte släpper ut det. Så de håller på att skapa små inhägnader, World Gardens kallas det för. Och Tim Berners-Lee, han går runt och pratar hela tiden nu om hur farligt det här är. Problemet är att han skapar en resurs som var helt öppen, helt gratis och helt fri. Men om man skapar en resurs som är helt öppen och helt fri så är det alltid risk att någon annan kommer att börja skapa en utveckling. Så det är en problem. Men det som är intressant är att tillsammans med allt det som kom innan och det här så ser vi två saker som händer. Det digitala blir det uppenbara förlagan. Det analoget är bara en kopia på det digitala. Och allt är kopior. Och i en värld där allt är kopior, i en värld där det digitala är det äkta, så blir det problematiskt att prata om kopia. Och om vi har problem att prata om kopia, så blir det problem med. Jag ska inte gå in på det här egentligen, så jag hoppar bara över. Det här handlar om gränssnittet mellan yttre världen och typ av browserkriget. Jättespännande Sverige till just nu. Det som händer är naturligtvis att vi har, med tanke på den här nya teknologin som kommer in, så ser vi hur saker och ting förändras. Affärsmodeller som håller på att dö. Och vi har diskussioner som kommer som är, men varför uppstår det här? Och just den största diskussionen naturligtvis har varit kring upphovsrätt och pirater. Varför vi pirater, hur vi pirater och vad ska vi göra åt det? Och det finns massor med förklaringsmodeller, jag ska inte gå in på dem heller. De jag ska peka på är att saker och ting har en naturlig livsväg. Här till exempel är en engelsk telefonkiosk som nyligen används som en gratis lånebutik. Det som händer är naturligtvis att vi ser hur den här teknologin påverkar oss, att vi gör saker med den. Så det här är från 2009, och 2009 så kom vi fram till 700 000 svenska fildelar. Det är peanuts, bara 700 000. Vad gör resten då? Eller så kan man säga att ja, de 700 000 de kanske då liv när det är större. Men vad vi ser är att det här stora landet Sverige
med sin stora enorma befolkning håller på skadan är den lilla stackars USA och sin stora upphovsrättsindustri. Och då blir det en diskussion kring detta och vi till exempel måste göra något åt det, och vi framstår framförallt som en piratnation. Det är liksom Etiopien och Sverige. Och vi måste göra något åt det. Och vad som händer är naturligtvis att vi tar och inför nya lagar och vi sätter igång en jättebra fin rätt. Och vi ska visa att rättssystemet funkar. Och det är klart, det är ingen snack om saken. De här männen som står bakom Pirate Bay har gjort fel. Lagligt fel, ingen snack om saken. Och vi kan diskutera i petitesser och finliv och teknologi till döda dagar. Det går inte. De har gjort fel. De straffas. IPRED-lagstiftningen kommer i samband med allt det här också. IPRED-lagstiftningen var ett sätt för att öka övervakning på alla användare så att det ska vara dit de som faktiskt kopierade. Och illegal fildelning minskar stort. Chefen för internationella upphovsrättsindustrin, fonogramindustrin, berömmer Sverige som mönsternation. Vi har agerat starkt. Våra politiker sträcker på sig och känner sig nöjda. Och det som händer naturligtvis är illegal fildelning ökar igen. Det är nämligen så att tillgängligheten gör att vi har behov av det. Det handlar om att jag lever mitt liv i någon sån här devices, så då kommer jag vilja ha den tillgången. Om jag inte kan få det med det jag behöver, så kommer jag skaffa det jag behöver. Då är det problem. Varför händer det här? Vad är det så här betyder? Jo, det betyder lite olika saker. Så, två myter som vi måste slå hål i innan jag går vidare. Det ena är att det finns ingen upphovsrättsindustri, alltså utan upphovsrättsindustri, utan upphovsrätten, utan det här lagliga skyddet som genererar pengar, så kommer inte kulturen leva vidare. Kulturskapare måste få betalt. Det är faktum att vi har hittat musikinstrument som från före den sista istiden verkar inte spela någon roll. Upphovsrättsindustrin, eller upphovsrätten, 300 år om du räknar stort, 40 000 år. Men kulturen kommer dö om vi inte betalar. Ni vet ungefär vad jag står där, eller hur? Den andra delen är att allt kan då omsättas någon form av begrepp att det är egendom. Och det, som egendom så menar vi egentligen enskild egendom. Och de här två mytena är störande för mig. Det är störande för att det stämmer inte. Det här är ett exempel bara för att säga, det är någon som känner igen honom. Nej, okej. Han är otroligt viktig egentligen. Hur många av er har en Android-telefon i fickan? Han. Det här är Richard Michael Stallman, RMS. Han är en överbegåvad programmerare med bristande social kompetens. Hänger ihop alltså. Men 1984 så blev han sur, för han fick inte lov att programmera om en skrivare på sitt jobb. De flesta av oss har blivit sura på skrivare, men det är inte så att vi ska göra, för vi inte kan programmera om driver timme. Men han blev sur för att han fick besked att på grund av licensordningen så fick inte han gå in och ändra i driver timme. Det gjorde han. Och han såg, när han såg det här 1984, så sa han, det här kommer leda till att hela samhället går under. Så här, nu överväger du. Hallå Richard, ta en liten lugn, eller hur? Men han såg det här, att om inte vi har kontroll över vår egen infrastruktur, om inte vi har rätt möjlighet att gå in och kontrollera vår infrastruktur, så kan vi låsas in. Och vi kommer sluta kunna, vi kommer inte kunna tänka, vi kommer inte kunna kommunicera, vi kommer bara kunna göra det som alla andra säger. För infrastrukturen, vi kommer leva i parkbänkarnas värld. Så han gick ut, han skrev till mig och sa att jag ska skapa ett gratis operativsystem som är fri, gratis, öppen och som alla kan använda hur som helst. Och det gjorde han. Idag är GNU Linux, självklart. Android är en fri och gratis operativsystem. De flesta av era elektroniska prylar i hemmet som har någon form av programvara bakom sig bygger på hans idé. För det är gratis. Och det är fritt, vi kan alla gå in och pilla på det. Så vad Stallman visar? Han visar då empiriskt att en ekonomisk ersättning är inte nödvändigt. Han samlar en massa människor som har otroligt intresse för programmering. Och skapar enorma system. Men operativsystem är fruktansvärt enormt. Och här gör folk utan att få betalt. Det sitter människor utan att få betalt och skriver drivrutiner till skrivare. Det sitter människor utan att få betalt som försöker få din dator att fungera på ett bättre sätt. Eller din telefon att fungera på ett bättre sätt. Men, ja, jag är på IT-universitetet till vardags. Och jag jobbar med tekniker. De är söta och snälla. De har begränsade sociala kunskaper. Men de är inte riktigt normala, eller hur? Vi känner dem kanske. Så
att tekniker slår ihop sig och bygger ett nytt system, säger ja, det är tekniker. Men har vi den här mannen, någon som känner honom? Den här mannen hade en ännu mer korkad idé än stormen. För hans idé var så helt over the top. Det här är Jimmy Wales. Jimmy Wales var en av dem som kom fram till idén att om vi bara skapar en hemsida som alla människor kan komma och editera och skriva i, så kommer det ur det här kaoset skapas ett uppslagsverk som är av nytta för hela världen. Right. Ni får skriva vad ni vill, ni kan radera allt de skriver och det kommer uppstå något vackert av det här. Yeah, right. Jag vet inte, för mig är det såhär, nej, det kommer inte göra. 10 år senare, Wikipedia, källan till all kunskap, det är skrämmande. Det är skrämmande, för Wikipedia där har enorma brister på det som inte finns där. Wikipedia är skitbra. Jätteanvändbart. Måste man med vad är som kontrollerar Wikipedia? Genusfrågan är hur Wikipedia är den största, tycker jag. Wikipedia är skapad av företagningsvis tekniskt intresserade män. Kanske inte säga ett UB-programmerare, men i alla fall tekniskt intresserade. Det innebär att det finns inte en science fiction detalj som inte har en egen sida. Det finns allt där. Gärna flera sidor. Men saker som kvinnor inom programmering, det finns. Eller det finns väldigt lite, eller det finns begränsade, eller skadade, eller bristfält. Och då när jag har kvinnliga studenter som letar efter förebilder som går till Wikipedia, så finns det inte där. Så vi osynliggör det. Sen är Wikipedia frustrerande. Det består av människor som är helt underbart fixerade med att skapa det här. Alltså om vi tycker att programmerare har sociala problem. Det finns wikipedianer som ägnar sina helger åt att rätta till grammatik i andras artiklar. Alltså jag är normal om vi får som det. Jag sitter hemma och läser upphovsrättslicenstexter. Lennart, han går in och rättar er grammatik. Men det är klart, det här alltså vad det bevisar, vad det innebär, det är att man kan ta stormans idéer och ska man utveckla det. Alltså det finns människor som är beredda att jobba ideellt, gratis, utan att få någon att erkänna för att bygga något större. Och vi kan naturligtvis stanna och säga, varför? Men det spelar ingen roll varför vi kommer fram, varför? Det är det faktum att det finns, de gör det här. Och vi fortfarande hävdar att nej. Om vi inte kan få ekonomisk ersättning så kommer det inte bli någonting. Wikipedia är den största beviset på att saker och ting skapas. Det finns massor med sidor med konstnärliga material, det finns massor med sidor med kulturmaterial som skapas av människor som har att sina kroppar och själar och ger bort det gratis. Varför? Det spelar ingen roll, det finns där, det är det som är grejen. Det som har hänt bland annat, det som har gjort att Wikipedia fungerar, det som har gjort att allt det här finns, det är naturligtvis att vi har haft en social medierevolution, om vi ska prata om det med ett stund här. Jag ska inte prata så mycket om det. Det som har hänt är två saker. Wikipedia kom någonstans här 2001. Och så går vi vidare här. Och någonstans här 2007 är ganska relevant tidpunkt. För då helt plötsligt alla skulle ha smartphones. Före 2007 skulle alla ha så liten telefon som möjligt. Det skulle vara så försvinnande liten att man fick knapptryck på knapparna. Nu klagar man som om man till exempel för gammal för att den får. Nu ska det vara så stor som möjligt. För vi ska använda, vi ska ha det här. Vi ska ha det här som tillgång. Vi ska kunna hitta saker genom våra telefoner. Och vi ska också ha det nu. Vi ska ha det på en gång. Vi håller på att förändra hur vi ser världen. Vi hoppar över den bilden. Vad jag menar med detta är att genom vår teknologi så förändras vårt beteende. Det är någon som vet vem Eugene Polley var. Han uppfann fjärrkontrollen. Tar de om social makt. Mannen som, utan hans uppfinning, så hade vi inte kunnat haft 14 tv-kanaler. Jag tror inte vi hade kunnat haft chipspåsar i samma utsträckning utan fjärrkontroll. TV dinners utan fjärrkontroll. Alltså, vilken värld. Men alltså, så det som finns, det skapar. Och det är att vi skapar de här sakerna så skapar vi andra beteenden. Och vi ser det hela tiden. Jag är så pass gammal så jag minns när vi stod i kö och inte gjorde något. Vi stod i kö. Vad gör du? Jag står och väntar. Men vad gör du? Nej, köar. Då så var det någon kuf i kön som hade med sig en bok. Det var udda. Vi stod i kö. Jag minns saker som bristen att inte veta någonting.
Vi visste inte. Är det någon som vet vad huvudstaden av Burkina Faso är? Burkina Faso, Burkina. Är det landet bredvid Mali? Ja, där blev jag fransmän. Ja, så hade en lång diskussion om någonting vi inte visste. Vi kom inte fram till svaret. Men socialt sett så hade vi en diskussion kring kunskap. Det kunde vara fel. Men idag har vi all den här. Idag är det någon som vet vad huvudstaden av Burkina Faso är. Jag säger, I can Google it. Jag kan slå upp det. Och det är så tråkigt. Det dör. Vi får svar. Försvarfesten är oerhört dubbel. Väldigt bra, mitt på det. Så det här är borta. Det här. Åh. Eller hur? Och inte bara vänta vid telefonen. Men när jag fick tag i telefonen och fick ringa i telefonen. Så var det någon annan som sa. Du pratar i telefon. Du blockerar linjen. Du får inte göra så här. Och vi hade massa. Min mormor lärde mig. Man ska aldrig ringa före klockan 9 på morgonen. Aldrig efter klockan 10 på kvällen. Och aldrig när rapporten är aktuellt på tv. Sen var hon cykelfanatiker. Så det var aldrig OS och aldrig när det var någon för Tour de France. Och ringde man före klockan 9 eller efter klockan 10 så var det någon som var dött. Så det var som, det var idag, bort med det. Idag, du ringer en kompis klockan 4 på morgonen. Om kompisen är så dum så han inte tagit av ljudet på telefonen så är det hans eller hennes fel. Wow. Det är samhällsförändring. För några, 2 månader sedan, så var jag med och på den högtidliga överlämnandet av det här praktverket. Det är Linnaeus apostlar. Den vägde 30 kilo. Jag vet, jag fick alla förmån att få ett eget ex. Eller band eller flera band. Och jag fick bära hem det från posten, 30 kilo. Det var ganska tungt. Och det var ju fantastiska böcker. Linnaeus apostlar är som Linnaeus lärjungar som åkte upp till världen och så skrev de allting på. Fantastiskt verk. Det är 30 kilo. Men jag tror inte att på allvar för det, vad ska bort från min bokhylla? Och saker och ting försvinna. För att Linnaeus ska vara där. Och det är problematiskt, för Linnaeus, jag kommer inte läsa den här. Det är för tungt, det är för stort. Det här är om jag måste beställa tid eller för att läsa. Det är inte så att jag tar med mig en sån när jag går på toaletten. Det är, ja, ni vill inte veta. Men samtidigt som det här händer, så händer det här. Obegränsad kunskap, 303 gram. Det som är viktigt med upphovsrätten är att vi fixerar oss här. Det som är konstigt att vi är här. Det som är viktigt för biblioteken och arkiven och museer och skolor och massa andra institut, det att vi har det här som vision, eller framförallt kanske vi som jobbar där, men kanske de andra människor som ser på oss, bibliotekarier håller på med sånt. Men jag håller egentligen på med sånt. Det är väldigt viktigt att man gör den här skillnaden. Oj, tiden går omkring. Det finns saker som inte beskrivs i lagtexten. Det är det som jag har gått runt och runt och runt och runt. Och jag tycker om det här stället. Det här är från om dagar i Japan. Laws in Japan are tatame. Beautiful things that have no real importance. Important things are neither seen nor written down. Jag har aldrig fått ut juristbildningen om jag har sagt det här i dag. Vi har det här idén med att dela. Jag är då projektledare för Creative Commons i Sverige. Jag har inte pratat om Creative Commons ganska ofta. Så kan jag dela Creative Commons. Och en av sakerna som alltid stört mig på Creative Commons, och som stört mig lite grann med Jimmy Wales och även med Richard Stallman, det här idén att bara vi är flummiga och glada och jätteåt så kommer världen bli bättre plats. Alltså, jag vet inte, jag tycker, nej, jag är för cynisk. Om man ger för tillgång till en webbsida så kommer de skapa porr, det är det de kommer göra. De kommer inte skapa en uppslagsverk som alla kan använda. Jag har fel, tydligen. Men så är jag fortfarande min grundinställning att nej, det kommer missbrukas. Så sharing is caring, som min egen organisation går ut och tjatar om. Nej, vad bryr jag mig? Jag menar att sharing is profitable. Det är lönsamt, det är viktigt att det ger mig något tillbaka. Och det finns flera exempel på detta. Riksantikvarieämbetet hade bilder i sina arkiv, har många bilder i sina arkiv, men en av bilderna var den här bilden. Den är tagen av Carl Kurman runt slutet på 1800-talet. Och den bilden har legat i arkivets dammiga vrån, jag vet inte vad de låg exakt, i många år. Jag vet inte exakt när de fick bilden. Men för 3 år sedan, 3,5, 4 år sedan, så bestämde sig att nej, nu jäklar, vi ska digitalisera. Och så plockade han några bilder, och det här var en bild, och digitaliserade och lade upp det på nätet. Men de som heter Flickr och Commons.
Det intressanta är att jag tror att om vi bara gissningsvis, den här bilden har alltså funnits i över 100 år. Ska vi vara snälla och säga att den kanske har setts av 400 människor? 400, det är mycket folk. För en sak som är, vi kan snälla säga att det är 1000 människor, det är helt okej. På 3,5 år så fick den här 40 000 träffar. Den har förekommit i minst 4 artiklar vad jag har sett. Bland annat en artikel som pekar den här som en av de 10 viktigaste öppna arkivobjekten i världen. Någon har gjort den sin fabrik 1300 gånger. Det finns 180 kommentarer på den. Och den sista borde veta inte vad det betyder. Det kanske man har beställt kopior på. Kontentan är att när man då gör det fritt, när man skapar något och ger bort det, så får den en annan betydelse. Den sprids. Vad hjälper det för Carl Kuhlman? Han är ju död. Men då har han sen, det är samma sak som jag säger på sig. Han är ju död. Själv har jag gjort det också. Jag lägger ut mina bilder på SlideShare och då så är det något som händer. Och en gång så händer det stort. Jag har ingen aning varför det händer. Men den här presentationen av någon anledning har fått 66 324 tittar. Och det är så att Rasmus Fleischer är en bloggare bland annat, han är också historiker om att han har varit med. Han har en fantastisk citat på sin blogg. Det här motto. Multiplication can produce big numbers. Så man ska vara försiktig med så här, 66 000. Men faktum är att 66 000 är jättekul. Eller 40 000 är jättekul. För man kan säga, och det är viktigt, som arkiv, som myndighet, som organisation, man kan säga, vi är relevanta. Ja, hur då? 40 000 människor har kommit in och tittat på det här. Det är klart, så småningom så kommer man omvärlden fatta att det är 40 000 tickar, inte lika mycket värld som 3 besökare. Men tills dess är det klart. Vi vet i alla fall att det här är relevans. Någon form av relevans, någon form av koppling. Det är inte bara mängden, utan det är faktiskt att man för över information från en kultursfär till en annan kultursfär. För 4 år sedan stod jag den här bilden. Och förra året så fick jag en mail som sa: hej, jag är konstnär. Jag har målat av din hund och gjort en akryl. Eller, det är olja till mig. Och massamid. Och jag har sålt den. Så den här bilden, tyvärr stod bort regelsträngen, som jag tycker faktiskt är en av de viktigaste delarna i hunden. Jag tycker det är synd att det är nästan, ja. Jag är ganska glad att hon tog bort fimpen och sånt, men regelsträngen tycker jag var snäll. Det var, jag kände mig kränkt. Och så mest tycker jag synd om människan som har köpt den här och har på sin väg. Men okej då. Jag kan inte prata konst. Men vad jag menar, jag har gått från, alltså jag är akademiker, jag är hobbyfotograf, tar en bild liksom där andra människor tittar på när jag blir lycklig. Andra människor kommenterar när jag blir ännu lycklig. Någon tar den bilden och gör det här, jag blir överlycklig. Tänk känslan att någon av mina bilder finns hemma hos någon i olja. Wow. Jag får inte träffa människan, får du köpa en sån ful bullerang på din väg så har vi inget att prata om. Men det spelar ingen roll, den hänger där. Jättebra, man går över gränsen. Och det man kan göra, det man ser av det här, och jag ska inte gå in på hur Creative Commons funkar. Utan det finns massor av texter online. Och ni kan haffa mig när jag finns här. Det här är en bok som handlar om fria licenser. Det här är Skolverkets broschyr om Creative Commons. De finns både för online, det finns massor av material. Om ni inte hittar det så kan ni mejla. Det är inte där jag vill stanna. Men jag vill bara påpeka att de här bilderna kommer finnas här. Slideshare.net/kan. Är det någon som har frågat? Nej. Det var så lysande och så snabbt så det bara hänger inte med. Tack så mycket.